rapporter, rapporter, rapporter. Det är det för oss skriver om i veckans krönika för Nordnet som jag har länkat under filmen. Där häller jag in allt man kan tänkas vilja veta inför den pågående rapportveckan. Jag själv är jag nästan mest nyfiken på vad som händer inom bank och finans just nu. För det är en jättespännande bransch där du båda har en syn på aktierna och bolagen. Som, det finns vissa som är väldigt negativa och vissa som är väldigt positiva. Och då är det alltid något sorts elektriskt intressant för oss som gillar investeringar. För det andra så kan man säga att det finns jättemycket i bankbranschen som speglar hela ekonomin. Så om man kan liksom få lite under ytan vad som händer där så får man en känsla för hela börsen, tror jag. Så tre snabba om bankaktier. För det första så är ju ränteläget pressat ner förväntningarna på banker ganska ordentligt runt om i världen. Och i vissa fall kan man ändå tala om en branschkris om inte man får ett annat möjligheter att tjäna pengar. Fast om man tittar på vad förväntningarna har varit nu så är det att räntorna ska vara upp igen om inflationen vänder upp. Så har det dock inte varit i det tredje kvartalet, för då var räntorna lägre än i andra kvartalet. Så här får man en lite blandad bild när man tittar på de svenska storbankernas rapporter som är på ingång. Antagligen så kommer inlåningarna pressats mer och kanske har marginalerna på bolån kunnat pressas upp lite när man har haft ännu lägre räntor. Men också kan man väl räkna med att det blir någon form av förväntningar på stigande räntor framåt. Så att man kan tänka sig lite skillnad mellan resultat och guidning där. Och det blir jättespännande att se hur marknaden tar emot det och vilken trovärdighet som finns i det. För det andra så såg man en jätteintressant sak i de amerikanska bankrapporterna. Och det är att in- och utlåning är fortfarande ganska tungt, svårt att tjäna pengar på. Men däremot så har det riktiga sorgebarnet, nämligen tradingaktiviteten och den ekonomiska aktiviteten och allt som kräver andra delar av bankers verksamhet, den har tagit ordentlig fart framåt. Mycket drivet av att man behövde olika typer av försäkringsprodukter när det blev en Brexit lite överraskande. Men också drivet av att det verkar faktiskt finnas en del mer aktivitet där än det har funnits på länge. Och det är spännande, för då har bankerna i USA i några fall som JP Morgan och Goldman Sachs äntligen kunna pressa upp sin avkastning på eget kapital över kapitalkostnaden. Det betyder att de för första gången på länge faktiskt har en lönsam verksamhet även när man ser till den risken de drar på sig. Och då kan de till exempel ha nya emissioner och sånt som ju Deutsche Bank då, som ett exempel, är väldigt svårt med. För det tredje så kan man väl säga att en annan sak som syntes i de amerikanska bankrapporterna, det är att aktiviteten är visserligen hög, men den in- och utlåningen har ju fortfarande problem att lyfta och investeringarna finns ju inte riktigt där. Så att man får en lite konstig situation i hela bankrapporten egentligen, där det handlar om, köper vi att det är på väg uppåt? I så fall kan banken med sin höga direktavkastning plötsligt se väldigt lockande ut. Om å andra sidan man inte litar på att det är på väg uppåt, då är det själva affärsmodellen man pratar om. Så det är ganska stora slag och man kan nog tänka sig att de bankrapporter vi ser i Sverige nu kan slå igenom ordentligt på aktiekurserna åt ena eller andra hållet. Uppåt hoppas jag som har några i portföljen förstås. Vad vill ni se framöver? Tyck till och gilla!